Tjena alla och välkomna till ett härligt nytt barnsligt avsnitt med oss God Mat. Barnsligt kan man ju verkligen det säga. Det här är barnsligt. Det här är kul. Så idag... Godis och grejer. Ja, vi har godis. Va? Vi har frukt. Vi har vilken allt möjligt. Grej. Och idag ska vi försöka oss på att göra... Vi tycker att det är världens största pannkaksrulle. I alla fall norra Sveriges största kanske. Hällen är ju 100 centimeter. Och vi ska försöka göra en pannkaka i den. Mm. Som vi kommer fylla med lite blåbär, hallon, limezest, citronzest. Hackad kitty cat. Boom. Och sen här på hällen här har vi hallon och jordgubbar, lite socker och lite vatten. Mm. Det här ska bli vår bas. Det är det enda man behöver ha i, eller hur? Ja, det kommer att göra sylt. Precis. Om man säger så. Och så kommer vi försöka göra hela pannkakan i ett stopp. Och då har vi ett stort lock här bak som är anpassat för hällen. Ska jag visa den? Ja, visa locket. Ta hit locket. Det är som en jäkla spartansköld här. Sparta! Sparta! Titta, vilken stor. Mm. Så är det månen. Så det här ska vi få där. Så vi ska, det här blir roligt. Vi får se hur det går. Det kommer säkert gå... Ja. Det här är klockers. Det kommer inte hacka så mycket idag. Men jag har alltid min den här med mig. Och först gör vi pannkaksmeten då. Ja. Då ska vi ha ägg i. Det är ingen spartahjälm där. Utan det här... Nej, det kan du ha säkert här. Lalalalalalala. Så att... Det är ju barnsliga med. Ja, jag vet. Man blir så här glad över den här maten. Så får man göra pannkaka. Så vi släcker i här. Mm. Allt, gulan också. Den kommer. Jag har lite seg. Så, och lite där. Snyggt. Och, då, och i vår pannkaksmet har vi ägg. Vi har vaniljsocker. Och här ska man inte snåla. Nej, det är gott. Jag är så trött på folk som snålar. Det ska smaka vanilj. Mm. Alltså, det börjar så. Annars blir det ju liksom inget roligt. Och sen har vi tjockmjölk. Jajamän, tjockmjölk ska du ha. Det ska inte vara någon grön eller blå. Vi ska göra en eller pannkaka som är helt gul. Eller, det ska liksom vara höga djup. Höga djup. Det ska vara sådär. Fett ska det vara och sockrigt. Så, tar vi fram den lilla vispen. Mm. Och så drar vi ihop det här. Men slå på Fredrik här. Så, så. Schysst. Då ska vi lite vetemjöl. Sen lite mjöl. Och det häller man bara rakt ner, eller? Ja, det gör det. Man bara får vispa ner lite hårdare. Bara så, så att det inte blir några klumpisar. Och det här är efter tycke. Mm. Vi ska få en bra konsistens. Just det. Vi börjar så tycker jag. Och det var ju som vi sa förra gången att mjöl kan man ju liksom lägga till vart efter så man känner den här tjockleken på själva smeten. Precis. Då kan man bara på med lite extra hela tiden om man vill att det ska bli tjockare. Schysst med limezest och citronzest på sen. Jajamän. Det blir nog gott. Kör lite mer lite syra. Smaka. Var det vanilj? Den där du. Den där jävla pannkaka. Åh jävlar. Shit vad vanilj det smaka. Nu vart man som barn igen. Och sen när vi har gjort själva rullen, då kommer vi bara stansa upp den. Just det. Kanske vi skulle haft en lite lång tallrik här. Så. Lite snett. Och så kör vi lite florsocker på bara. Florsocker på. Lite bär. Bär. Och lite zest och lite sådana. Lite zest i. Vi ställer bort det så länge. Och lite Kit Kat. Men du kan ju hacka upp lite Kit Kat. Så du får göra någonting i programmet tycker jag. Fan. Jag trodde jag bara skulle få stå och vila i det här programmet. Nej. Nu ska jag hacka upp lite Kit Kat. Ja, vi har publik idag här. Så det är inte hemma hos oss, utan vi har faktiskt lånat den här locationen. Ja, precis. Vi har inte köpt det här stället. Det här är länge sedan. Mosa. Det här blir bra. Jag tror jag satte den på första. Så. Koncentrerad. Jag har inte smakat en enda bit än. Inte? Nej. Du brukar ju alltid vara först. Ja. Oh. Hur går det med den här då? Så. Nu ska vi smaka på. Kolla. Snyggt. Jag vet. Hur jävla snyggt. Det var det jag skulle göra i det här programmet. Tack för dig. Ha det bra. Så, kör vi lite mer socker i den här. Den ser bra ut den här, smeten. Du kan den med pannkaka på hällen alltså. Jajamän. Jag har gjort ett antal miljoner stycken i kockbranschen. Kan jag fråga morsan om hon vill komma ner och smaka? Vill du komma ner och smaka på pannkakan?
Har vi någonting att lägga upp den på? Vi har testpannkakor. Du och knivar. Det fan är överallt. Bara testa. Var? Nej. Var är det då? Ja, blir den bra? Mm. Funkar den? Mm. Den varm. Ja. Mm, den var god. Hur smaka? Får du komma in här? Hela? Ja, eller halva, eller... Mm, jo, du får ta det här också nu. Smaka på degen och se om den smakar bra. Är det bra deg eller? Ja. Deg? Det låter som att vi gör bröd. Deg, det är ju ingen bröd. Det är ju pannkaksmeten. Det är ju fan deg det här. Smet då. Okej, okay, jag tar om det. Var det bra smet eller? Jättegod. Vad god. Mm. Vad skönt. Det var bra att det var god. God mat och mm. God mat, god smet. Mm. Mm. Jävla kniv. Det blir bra sen. Men shit, vad vilka grejer, bara choklad, bär. Boom boom boom. Får den här gå ihop så lite bara så att det. Det ska bli otroligt spännande att se om det här kommer fungera överhuvudtaget. Vad gör den här extremt stora pannkakan? Det tror jag faktiskt. Nu har jag faktiskt kollat. Och det finns ju någon sån här världsrekord i pannkaks storlek. Och den var ju gigantisk. Hur stor var den? Ja, som... Polen? Nej, mycket större. Men då, mycket, mycket större. Men då kan de inte ha gjort det i ett på. Ingen aning. Vi kör i ett. Jag vet inte. I ett drag kör vi bara. Mm. Vi säger att den är Sveriges största då. Ja. Det tror jag nog att den är. Åkersbergas största pannkaks. Åkersbergas största pannkaks. Jenny. Mm. Nej, men så gör vi. Mm. Sen när vi steker här, måste vi ha alltså, smör på hela helgen. Helgen? Helgen. Det är ju helg. Ska smör i hela helgen? På helgen. Förlåt. Den här jävla blueberry. Och bara, spetsade bra. Och säger att jag häller den. Häller den? Hällen. Du häller den? Ja, så häller jag den på helgen. Ja, ja, nu kommer kapten. Ställ ut. Mm, vi häller smeten på hällen. Ja. Mm. Vi häller den uppifrån ner. Så ja, den går ner hela tiden. Smart, för då hinner den ju stanna här. Ja. Av värmen. Och så drar vi ner den och så drar vi upp den. Stänger av värmen på locket. Låt den vara. Vilken grej. Och så får vi se vad som händer. Ja, och så får vi då inte ha för lite smet här uppe. Nej. Det måste ju liksom fyllas. Mm. Så att vi... Ja, vi ska ha en hel. Annars blir den så tunn här uppe kan jag tänka mig. Jag vet inte om du har några barn i nejden här som vill ha pannkaka sen. För det kommer att finnas pannkaka. Ja, grannarna här i grannskapet. Han kommer hit. I pannkakan är du! Kom och käka! Ja, grymt. Nu ska vi se om det funkar att göra det. Nu är vi jävlar. Du har hand om smöret den här gången. Jag har hand om smöret den här gången. Jag ska alltid bara vara så här extrem. Ja, precis. Det kan aldrig vara normal. Nej, exakt. Så. Lite som mjör. Då går jag hit nu. Och så står jag lite så här. Ja, det. Så att... Jag kan inte stå för kameran, men... Här kommer roligt här. Undrar om det här kommer gå. Allt spännande. Går. Allt går om jag vill. Jag börjar köra lite då. Ja. Kom igen, stenen, stenen, stenen. Får inte tappa den här jävla smörna i. Då är det kört. Titta, titta, titta. Vilken jävla grej. Du får säga till när jag kommer med locket. Mm. Spartanen står här och väntar. Titta, det går ju. Jävla pannkaka. Ja, och så nu... Nu drar vi på den här jäveln. Vänta. Mm. Mm-hmm. Vilken grej. Jag stänger av här. Stäng av gasen. Så, på med locket. Vilken jävla grej. Så, får man stå där. Så! Där knäckte vi internet. Det tror jag.
viralt nu. Ja. Och oralt blir det. Viralt och oralt. Kul, skämt. Så, den där kan vi ta bort. Kan städa lite under tiden. Hur länge ska vi vänta? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag har aldrig gjort det förut. Inte heller. Som sagt, vi är först i Sverige. Hur såg det ut? I bakeriet. I bakeriet? Ja, men det blir nog bra det där. Alltså, har ni en stekhäll hemma? Fan, gör det här. Det är lite kul. Gör pancake. En massa värsta barnkalaset. Ja. Och så gör man världens största pannkaka. Mm. Till ungarna. Och det var ju inte så klurigt att de får ut det. Nej. Alltså, du lyckades ju ganska bra. En sån knepet, en ja. Sån. Men sen... Runda dem. Runda av dem. Ta bort dem. Mm. Ja, ska jag lyfta på locket då? Sveriges största pannkaka. Wow! Oj, vad vätska. Mm. Kommer det här gå att rulla nu då? Ja, det är frågan. Allt går att rulla, bara man vet. Allt går. Rullar. Ja, det gör ni faktiskt. Ja, där har vi den. Mm. Största pannkakan i Sverige. Genom forntiderna. Så, ska vi köra på lite sånt här då? Dammar vi på lite grejer. Lite hemgjord sylt. Mm. Bara lägger den. Det kommer bli lite... Vi har ju aldrig gjort det här förut, så att ni vet. Som vi sa i början. Det här är ju lite experiment. Men precis. Väldigt roligt om det är mycket barn och det är lite barnkalas och sådär. Och göra en sån här härlig pannkaksrulle. Så vill någon hjälp så är det bara slå en signal så kommer vi. Bara, god mat kommer på beställning bara. Vi gör pannkaksrulle. Ska jag smitsa på chokladen eller? Mm, det är bara att köra på. Vilken jävla grej. Mm, ska vi ha lite zest på det här. Mm. Och lime. Och lime. Försöker rulla den här då? Nu kör vi ihop den här. Det är bara börja lite så här. Det här kommer nog funka ganska bra. Det känns, eller det ser ut så i alla fall på den. Mm. Kolla färgen på den. Det var varmt det var. Perfekt. Har vi barn i närheten? Alltså vi behöver några barn nu här som kan få käka upp den här. Grymt. Det där då. Så plejtar vi det här. Vilken jävla pannkaka. Vilken jävla pannkaka. Så ser vi bara att göra den så här. Så gör vi så här. Vi provar. Ja. Skål. Nu gör det här. Det smakar inte äckligt direkt. Nej. Jag tycker vi skickar en liten utmaning. Till ändå. Kapten mat. Kom igen nu. Gör den här rullen nu. Och bräck oss. Mm. Ha på allt möjligt skit på den här. Så får vi se. Mm. Vi kanske gör en 2.7 sen. 2.7. Så hoppas att du hänger med. Mm. Nej, det här var vi nog först med i alla fall. Mm. Oh. Gott. In och prenumerera på kanalen. Och fortsätt kommentera. Och ja. Kom igen med förslag på vad vi ska käka, eller vad vi ska göra för mat. Så att ni får se vad, när vi ska laga maten.
supertack för den här gången. Och vi syns igen nästa år. Jajamän. Ha det så bra så länge. Vi är nixen!